Det är fint. Pappa, jag åker båt! Och välkomna ska ni vara till ett helt nytt avsnitt på min kanal. Jajamän! Idag ska vi åka båt på land i 30 minuter. Ja, se vem som kommer längst. Nu stoppade Softis där. Ja, då var det slut för idag. Hej då! Nej, det var det inte. Jag tar med den här båten. Vart då? Jag gör så här. Kolla på mig nu, kolla på mig nu. Vi ska ut på havet. Kolla på mig nu. Woohoo! Du, tror du man kan flyga när man sitter i båten? Nej. Med lytran? Ja. Men nej. Är du säker? Ja, jag är säker. Ja, okej. Okay. Vi ska ut och leta efter... Vad ska vi göra? Woohoo! Vad jag ser bra. Gör du det? Ut. Ja. Vi ska leta efter... såna här... Vad heter det? Water sample. Water sample, ja. Water sample. Ja. Vattentempel. Är det lättast att leta efter dem från himlen så här? Eller är det lättast att sitta i en båt och leta efter dem? Jag tycker ju det är trevligt i båten faktiskt. Åh, jäklar vad man ser bra! Med Nightwishen! Ja, jag säger ju det. Det ska man alltid om man ska leta efter något under vattnet. Det ska man, ja. Ja, då måste man ha Nightwishen tycker jag. Alltså, shit! Varför har vi inte gjort det här förut? Du vet, när jag var ute och letade efter båtar... Nej, båtar. Ja, vi har nog inte gjort det här för att vi inte har tänkt på att det är ett hav här. För vi har ju inte hittat något hav nära hemma. Nej, vi ska ju leta efter såna här... vad heter de? Vattentempel. Nej, men fiskarna. Guardian? Guardian. Vi ska göra en Guardian. Vi ska inte göra idag, men vi ska leta efter Guardian så vi kan göra någon sorts Guardian-farm. Ja, någon sorts. Ja, jag tror vi får göra en när vi hittar en sån tempel så tror jag vi får göra en... portal där. Ja, det tror jag faktiskt vi får göra. Vad bra att vi tog med Obsidian. Det gjorde vi faktiskt inte. Nej, det gjorde vi faktiskt inte. Nu kan ju den vara hur långt bort som helst dock. Ja. Ja, vi har ju ingen aning. Vi bara jolar lite. Fan, här. Det är ju massvis med is här, Softis. Is? Ja. Alltså? Ja, jag har kommit en bit bort nu, så det. Ja, du ska ju vara i Deep Ocean, det vet du va? Mycket vänligt. Ja, det här är ju definitivt inte Deep Ocean dock. Nej, det ska det vara. Jo, det är det fan mig, så det. Hade det inte varit Deep Ocean så hade du stuckit upp genom vattnet. Det här är Deep Ocean. Ja, då är du alldeles rätt. Vad trevligt. Ja, jag hoppas inte jag skjuter igen mig själv nu. Det här är så mycket lättare att leta så här efter. För man lär ju se. Man lär ju se vattentemplerna när man flyger i luften så här. Ja, annars vet jag inte. Då tittar du inte på skärmen. Om du inte ser dem. Nej. Det tror jag inte. Någonstans här lär det finnas. De är inte jätteovanliga. Ska vi se. Jag flyger vidare då. En vacker dag så kommer jag skjuta mig själv så jag dör. Ja, över havet. Och du har ingen aning om vart det var. Tänk vad trevligt. När allting är borta. Ja, det låter inte så himla trevligt. Vad är det här? Egentligen skulle jag också haft regeneration potions med mig. Ja. När jag flyger runt och skjuter mig själv så här. Ja. Eller bara tagit en båt. Jag har en båt. Ja. Det jag lyssnar på bebisen som låter... Mamma! Mamma! Hemma hos dig? På övervåningen, ja. Fan, nu måste jag ju ta en båt vansinnig. I alla fall. Nu måste jag ju ta en båt i alla fall. Jag ramlar ner i vattnet, Softis! Ja. Tog du med dig båten? Bannat irriterande. Ja. Det är ju is. Ja, det säger du, ja. Ja. När kom du hit? Kom du hit nu? Nej! Ja, men jag kan inte runt. Skifta. Tydligen så kan man inte skifta. Han skriker. Din bebis? Ja. But why? Nu du hörde jag du... lite av det han där. Gjorde du det? Jajamän. Han skriker så högt. Jag kan tydligen inte äta mat när jag sitter i båten i alla fall. Då är du inte hungrig. För det går att äta mat i båt. Nej. Det har du gjort. Matmätaren är borta. Ja, men det ska gå att äta ändå. Det kan jag inte. Och du är hungrig? Jajamän. Jag håller ju på att dö här. Mm. Är det sand på backen? Jaha. Jag har för mig att det var här jag var och letade när jag satt i en båt en gång. Är det efter så? Vattentempel. Ja, lite så kan det också vara. Fan, vad bläckfiskar! Ja, det var rätt mycket bläckfiskar här faktiskt. Det är helt sjukt! Det är helt sjukt oss. Vi måste göra bläckfiskfarm någon dag med. Ja, fast då måste vi gräva ut rätt mycket. Nej. Jo. Nej, det måste vi. Nej, vi måste inte gräva ut någonting. Nej, men om vi vill göra en sån där... farm som MacD har, tänkte jag säga. Men vad heter han? D-Mac? Nej, vad heter han? Han heter
Dockham heter han. Jajamän. Okej. Okay. En sån lavafarm, vet du. I lava. Ja, men du behöver inte ha den i havet. Nej, det behöver man inte. Man kan ha land. Åh, jäklar vad bläckfiskar det är! Vad är det här? Nu är jag ju tillbaka igen. Det är bläckfiskar. Det är det, ja. Ja, för nu är jag på den här lilla pinnen ute i vattnet där, till villagerna. Ja, det är massa som har skrivit så här. Leta upp en Guardian Temple. Leta upp ett Guardian Temple. Men det är inte bara att leta upp ett Guardian Temple. Många har skickat också koordinater till tempel och sen står det här, och sen får man i kommentarer det står här är Guardian tempel farm tempel vattentempel. Ja. Och sen slutar jag läsa kommentaren för jag vill inte se koordinaterna. Nej, jag vill inte bli spoilad. Jag vill gärna hitta själv. Okej, okay, jag har inte läst någon sån kommentar. Jag har fått flera stycken över både Twitter, Instagram och på YouTube, men jag läser aldrig koordinaterna. Åh fan. Jag läser aldrig klart, så ser jag att det står någonting sånt och bara nej, jag vill inte se. This is not for me, tänker du då? Ja, precis. Clay? För vi har faktiskt sagt det flera gånger. Ja, det har vi gjort faktiskt. Vad är jag i för biom? Ja, ingen aning. I vanilla är jag tydligen. Det är du, ja. Nej, men jag är i Deep Ocean här. Men det är... Oh, jäklar vad du spånar i bläckfiskar lite då. Jag skulle kunna tänka mig att göra en liten undervattenstad bara för skojs skull. Ja, det är lite ballt faktiskt. Jag tycker det är skitcoolt. Speciellt nu när haven är så djupa. De var inte så här djupa förr, för jag gjorde det någon gång för jättelänge sedan. Ja. Men det var ju liksom för flera år sedan i alfa eller beta. Nu renderar jag upp ny terräng här, by the way. Ja, det har jag också gjort några gånger, tror jag, för jag såg himlen rök lite. Men fan, det här är ju bara ocean här ju. Ja, det är fel. Här är deep ocean. Okej, okay, nice. Deep ocean. Ja. Deep ocean. Ja, portalen lär vi ju behöva ha i alla fall. För nu har vi ju tagit det som är närmast. Och där har det inte funnits någonting. Det är alltså helt sjukt att det ska vara så svårt att hitta en Guardian Temple. Alltså. Ja. Vad händer liksom? Vad är det som sker? Vad är det som sker nu? När Guardian Temple kom till Minecraft och jag åkte ut och letade, jag tror det var jag och Figgen, då hittade vi det med en gång. Är det så? Ja, alltså. But this is impossible. Jag vet inte om det är våran... Impossible. För det här är ju typ det enda havet i närheten. Ja, nu är jag inne på ocean här igen. Trots att det är lika långt ner till backen som det var innan. Gud, jag vet ett tillställe med hav. Aha. Ja. Vart då? Häxfarmen. Häxfarmen där borta! Ska där borta där? Hade det varit magiskt att hitta ett... Det hade varit rätt coolt där, ja. Det är inte deep ocean där. Jo. Är det? Ja, ja. Du höll på att drunkna när du var där. Ja, just det. Det gjorde jag. Men hade vi hittat det där, då hade det varit asen. För då har vi både häxfarm och guardian farm på samma ställe. Ja, istället för att man bara tar en portal och sen finns det bara en farm där. Ja, precis. Mm. Bra idé. Du, vi tar en liten paus här, så sticker vi dit och letar. Ja, tycker jag. Jajamän. Det är så jävla coolt. Här! Jag har hittat det, tror jag. Hittar du? Det här måste vara... Jajamän, jag hittade det. Vart är du? Minus 4800, minus 6200. Ja, det är inte jättelångt därifrån. Där tar min night vision slut. Shit alltså, jag sa precis till dig att det känns så jäkla weird att vi har kört så många tusen block men inte hittat ett enda vattentempel. Ja. Det är superkonstigt. Ja, vad skönt, äntligen. Vad sa du? 4000, 6200? Minus 48, minus 62. Minus 48? Ja. Minus 63. Åh, jag har 1700 block i vägen. Alltså minus 4800, minus 6300. Ja. Jag en bra bit i vägen. Det är mycket fiskar här. Är det fiskar? Det är mycket fiskar här. Jag råkar vara på land nu. Lite grann här. Det. Vänta, vart är jag? Så är jag, ja. Så kan du göra, ja. Det blir trevligt. Jaha. Nej, men det här var lite roligt. Ja. Nu måste vi göra ett... vi måste göra en farm av det här. Oh, ja. Vi kanske inte ska göra hela farmen idag, men vi kanske kan påbörja genom att... Vi kanske inte ska göra hela farmen idag. Precis. Vi kanske kan påbörja att gå ner och kika lite på det och säga hej till dem. Det vi skulle behöva göra... Jäklar, vad stor den där fisken. Hans svans sticker ut genom... Vi skulle behöva gå ner och döda bossen. Ja, hans svans sticker ut genom... Alltså gör den? Ja. Eller det är väl upp... Jag vet inte, är det tre bossar eller vad är det? En utav bossarnas svans sticker ut genom den högra grejen här. Ja. Så det skulle... Jag väntar lite här på dig och så återkommer vi strax. Jajamän, så var vi tillbaka igen.
nu har vi grävt ner oss här i vattnet. Ja, ja, du har grävt. Jag kan inte gräva. Nej, du har mining fatigue. Ja. Ja. Så var det. Det har inte du eller? Nej. Nej. Jag har night vision och water breathing. Okej. Okay. De bästa perksen av de bästa. Ja. Nu, du håller på att göra ett litet rum här. Ja. Ja, en liten... Det är mer en klump en jag liten gör. Klump gör du. Ja. För att vi ska sätta portalen där. Där fick jag ny mining fatigue. Oj, oj. Vill jag gå så nära då verkligen? Det tror jag kanske inte att du vill. Nej. För att det... Då kan vi inte göra någonting. Då kan inte jag hugga någonting. Du, kolla här på mig. Nu fick jag nya 5 minuter. Jag slänger lite upp sidan här. Ja. Vi grävde oss rätt ner i backen här. Det här kommer ju inte in i det här huset. Ja, men har du gjort... Okej, okay. Du har gjort så att du... Okej, okay, du har inte gjort någon ingång där, nej. Nej, det är en full kub alltså. För att få bort vattnet. Okej, I got it. Jag får komma ner och hjälpa dig. Ja. Om jag inte får mining för tid här nu vill jag säga. Jag måste bara fixa lite trä. Ja. Som inte var på den här ön. Ja, utan på den andra ön. På den andra lilla ön. Ja, jag ser ett träd där. För att vi behöver göra en workbench så vi kan göra en ugn så att vi kan smälta lite järn. Så att vi kan göra en flintenstil. Ja, eller flintenstil. Eller flintenstil. Flintenstil. Flintenstil, ja, just det. Så är det faktiskt. Och här står det 3 stycken får! Åh, vad gulligt. Döda dem. Nej. Vi gör en säng. Ja. Eller klipp dem. Jag kan klippa dem efter jag har smält. Ja, precis. Så gör vi en... Ett par sängar. Har du minat sand här eller var det så här coolt? Jag har inte minat någonting. Här? Ja, det har jag inte gjort. Det här är ju ett svart får också. Det här ser ut som en... Ja, men du, det ser nästan lite creeperaktigt ut. Det ser ut som en logga av något slag. Ja, crispy pit. Nej. Nej, det är det faktiskt inte. Nej, det var inte ens nära. Nej, det var inte nära. Så, nu ska vi göra så här. Sätter vi den rackaren där. Oh. Vet du vad vi ska ha här? Nej. En utpost. Nej, jag har ingen kubbel kvar, Softis! Nej, vänta då. Gör en ugn. Jaha, okej. Okay. Nej, gör det du. Jag har ju mining fatigue. Så. Ja, man kan göra en ugn ändå, jag vet. Ja. Man får skoja ibland. Varför får jag inte skoja? Ja, men lugna ner dig nu. Blir arg. Shish. Kan jag kolla här, efficiency 5. Om en stund är den trasig. Åh, herre. Vänta lite, snart så. Där har vi flinten Tinder. Och... Bam! Bam! Och så ska vi göra en liten sax. Säger du flinten Tinder? Jag menar flinten stil. Det är bara Jogskast som säger det. Och jag. Ja, för det är att bara du för att jag har kollat på dem. Ja. Kollat på dem innan jag började med Minecraft faktiskt. Ja, gjorde jag faktiskt det. Ja. Det gjorde jag faktiskt. Det gjorde faktiskt det. Ja, nu tog min... Nu ska jag bara stå och vänta på att mining-fatigen ska ta slut. Jajamän. Och så kan vi göra en säng så länge då. Ja. Kom här, lilla fåret. Replantar du träden? Det kan ju vara bra att ha träd. Jag tror inte att jag fick någon... Nej. Säpp. Bling. Ingen alls. Nej, jo, en. Ja, för det kan vara bra att ha trä här. Ja, du sa det. Om man inte står här så bara, åh nej. Det fattas en pinne. Jajamän, då tar du och replantar då. Ut i havet. Så återkommer vi när du har mining, blivit av med din mining-fatig. Jajamän. Tror jag, så att du kan göra någonting. Ja, precis. Very, very nice. Jajamän, då är vi tillbaka igen. Jo ja. Ja då. Fort ska det gå. Hej och hå. Klia mina tår. Nu kör vi. Bam! Ska jag klia dina tår? Nej, det behöver du faktiskt inte göra. Du! Ja. Det har jag glömt att säga. Jag ville berätta det på tal om tår. Ja. Fick en snap för ett tag sedan. Ja. Det var någon som skrev... Fick jag en bild på en fot. Och sen stod det... Aj, som fan, jag bet mig i tån. Det gjorde du, ja. Ja. Det var lite weird. Tyckte jag var jätteroligt. Vart? Men apropå ingenting. Hur råkar man göra det? Ja, det tyckte jag då. Oj. Men vad gör jag? Jag skiftar i båten för... En gång när jag var liten vet jag så var jag hemma hos typ en dagisfröken eller någonting och så skulle vi fika. Ja. Och så bet jag mig i fingret. Ja, det... För att jag höll i fikabröt och bet inte i fingret sätt. Också. Men jag tänkte, bit man sig i tån? Hur fan gör man? Vad sysslar man med då? Jag vet faktiskt inte. En annan sak som jag inte riktigt vet är, vart är du någonstans? Det är vi lilla berget där. Vid portalen? Ja, jag är inne i den kuben. Jaha. Jag trodde du grävde in i en farmen.
Va? Farmen? Nej, inte farm. Nej, men det finns ju en ingång där. Det är ju ingen idé att gräva sig in där. Nej, det är det ju verkligen inte. Det var därför jag tänkte att det var mycket märkligt att du gjorde så. Ja, jag har ett block kvar att ta sönder. Jag står ju här med mining för Tigo och mina kobbel. Just det. Tar ju vansinnigt. Här är du. Vad ska jag hugga sönder? Här. Där, då. Så. Nej, för mycket. Nej, för mycket. Ah, ja. Too much information. Nej, det spelar väl egentligen. Nej, det gör det faktiskt inte. Ska vi, kan vi... Ja, vi måste blocka där. Kan vi göra en lite... Blocka, kan vi göra en dörr, blocka vattnet. Blocka vattnet. Kan vi inte göra en dörr? Nej, blocka vattnet. Men lugna, nej, nej. Nej, men skit i det. Vi ska ju ta bort det här. Ta bort vattnet bara. Jaha, okej. Okay, borta. Nej, nu fick jag det med. Ballongtratt. Ja, det var ju därför du skulle skynda dig. Hopp. Nu ska vi se om... Jag mining fatigue 3 har jag. Ja, nu ska jag ta sönder ett block här. Jag tror inte att portalen går sönder. Jag hoppas inte det. Ska jag hjälpa till? Ja, det blir ingen skillnad. Du kan hugga på den över istället. För annars kommer vi inte ut. Jag så här älskar har jag det mining fatigue. Det här. Du, så vi kan ändå pöra oss ut. Ja, men... Nej, just saying. Vi kan ändå pöra oss ut. Jag vill ju se ifall portalen går sönder. Den ska inte gå sönder av vatten. Lava vet jag att den går sönder av. När du slår ut den där nu, ja, då kommer jag forsa iväg. Nej, det gör jag inte. Den gick inte sönder. Nej, inte slå till mig nu, för nu har jag hållit på här i en dimme. En dimme? I en dimme! Vad tror du jag har då? I en dimme! Då får vi... Så, aj, vad det knakar i min nacke nu. Så, då får vi bara... Nej, gå inte in där. Nej, hej då. Då får vi bara hugga bort resten när vi har döda. Nu går vi och mörsar, tycker jag. Vart är ingången? Oklart. Jag kunde inte skjuta den här rackaren med pil. Nej, det kan du glömma. Det kan jag fetglömma, är det? Här är ingången. Jajamän. Det är lava. Jag har ju ingen chestplate på mig. Prepare to få jättemycket stryk och kanske eventuellt dö. Jajamän, då vet du åtminstone vart vi dör. Ja, jo. Jo, det vet du. Det är jäkligt att när bossarna är döda nu, då försvinner ju inte mining för tid. Jag gick runt ett varv där. Ja, du gick efter mig. Så. Ja, det gjorde jag faktiskt. Vänta, var det inget mer? Jo, här. Va? Ingången upp. Ah, den försvinner ju liksom inte bara. Du måste ju vänta. Jo, ja. Vart, och här är ett rum. De gör väldigt mycket skada också. Här är ett rum. Eller Elder Guardian, det är ingen... Ja, det är väl en boss. Dö nu då. Tratt. Sådär. Vänta, nu har jag gått tillbaka igen. Death to you. Här inne är ett rum. Jag undrar om den är här inne i... Nej, vad fan? Det här är ju bara en kub. Där inne är det sponge. Ah! Och jag tror det i alla fall. Sen kan det vara guld och grejer. Eventuellt. Jag dö nu då, din gammel tratt! Var så länge sedan jag var i en sån här. Nej, men du. Här är det ingen boss. Någonstans är det då. Ja. Han var i den högra fliken, såg jag svansen i alla fall. På tratten. Okej. Okay. Fast det här är ju typ en labyrint och det är ju liksom vad jag vet så är de inte, det ser inte likadant ut i alla. Där är den rackaren! Du gick förbi han. Du gick förbi han. Gjorde jag? Ja. Vart är du då? Där är du. Fast som sagt, det är ju flera stycken. Ja, jag såg en jag har luft. Så, tack. Luft? Är han död? Vart ser du luften? Min luft tog slut. Ah, din luft tog slut. Är han död? Ja, han är död. Fick du... Vi fick tre stycken shards. Jag fick en sponge. Nice där. Oj. Det är gött. Det är gött mos. Då kan du spancha bort lite... Den är torr också. Ja. Kan du spancha bort någonstans så kan vi andas här. Ja, fast ja, det vet fanken. Nej, det fylls väl på. Förmodligen. Fisk. Fisktratt. Ja, men dö då! Jag tror att det är... En till tre bossar. Jag kommer faktiskt inte ihåg eftersom det enda gången jag har tittat på sånt här. Här är en boss till! Det är när det var nytt. Sen dess har inte jag varken tittat eller läst någonting om det. Här är en boss i alla fall. Nej! Sponge! Du fick en sponge! Jag fick den! Den var också torr! Nu har vi två sponges här. Ja. Det är awesome, du. Det där rummet vi såg... Det kan vara så att det är... Vänta... Nej, jag kan inte stå och mina nu. Det orkar jag ju inte. Det orkar du faktiskt inte. Nej. Om vi inte får mer mining fatigue nu så finns det ingen mer. Så kan man ju se. Det är ju jättebra i och för sig. Ja, men det är jobbigt ifall han skulle vara längst bort på andra änden mot vad vi är. Då kanske vi inte får den och sen är den där ändå.
Nu har jag gått vilse. Det är ju en jäkla maze det här. Ner här tror jag det är faktiskt det. Upp kommer vi inte längre. Här egentligen borde vi blocka av de rum vi har varit i hela talet. Nu i början. Ja, men... Jag blockar... Vi kan ju inte mina någonting. Nej, men det du kan inte komma in här ändå. Jag gör så här. Så, nu går vi inte in där eftersom igen. Du blockar. Här är det här rummet igen. Det här just känns det. Som att det här är mitten. Här har vi varit. Här har det vi känns varit. Som att det är mitten. Ja. Här var det ljust och fint. Här är det ett stort rum igen. Okej. Här är ett rum som inte var någonting. Ja, det var ungefär... Här är det en massa... Det var du, ja. Ah! Nu fick jag mining för tig igen! Fick du det? Jajamän. Passen, då är det en till någonstans då. Och här var ett tomt rum. Dö nu då, fisktratt. Så. Jag har ju ingen water breathing, så jag får ju gå och sätta facklor lite här och där. Jajamän. Du får air. Här har vi varit. Jag sätter här så vi slipper att gå in här igen. Den här ingången, tror jag. Ja, det är det. Nej, det är det. Men frågan är om vi kommer hitta den där rackaren. Ja, du har ju ingen... Du måste ju upp innan det där tar slut. Ja. För du har ju ingen respiration. Nej. Nej. Det är sant. Jag måste upp inom... Lite udda att du faktiskt inte har det än. 30 sekunder softis. Ja, gå upp. Frågan är vart... Det har gått 8 minuter redan. Frågan är vart uppgången är dock. Jag är vid den. Vart är den då? Om du ser mig. Vart är du? Det är mitt namn. Där är du. Här utgången. Sweet. Så där. Och nu min night vision. Vänta, nu hade jag en till rackare. Ja, det hade jag banne mig. En sån dricka. Jajamän. Däremot så har jag ingen night vision nu, så nu kommer det bli mörkt som fan här. Ja, det har inte jag heller haft. Men det är rätt mycket lampor så att det går rätt bra ändå. Lampor gör man ju inte så här. Nej, då gör man block sådär, ja. Ja, du måste väl ha... Nej. Eftersom jag aldrig haft en sån här farm så har jag inte craftat någonting. Däremot så är jag rivit en hel där del. Där är du, ja. Så ja, nu får vi kanske ursäkta att det är lite mörkt här då. Ja, det kan vi ju göra. Vad fan, det är ju sponges överallt här ju. Sponge? Ja, kom här. Kom. Det är ju ett helt rum fullt med sponges. Ja, men har du hittat det? Ja. Ja, ah, här är det ju! Fast jag kan inte... Jäklar vad sponge det var! Jag kan inte hugga sönder. Vänta, kan vi... Nej, vänta. Nej, där fick jag den igen. Ah! Vad mysigt det blev! Gör vi så här. Jag sätter den här med. Jajamän. Ah, sweet! Kan vi göra en trapp? Nu ramlar du ner där. Fast den kanske ska vara det vattnet så vi kommer upp där igen. Ja. Faktiskt. Jaha, men det var lite trevligt. Ja. Nu, det känns som att vi borde hitta det här lättare nu när det är ljust, jätteljust, det är facklor, det är inget, och det är luft. Oj, här. Nej. Nu puttade du ner mig där. Det där syns ju ganska väl. Nu ska vi se. Då vet vi att det finns ett rum med sponge i alla fall. Det är nice. Jag var helt hundra på att det bara var part 3 sponge i det här rummet. Det var inte det. Nej, det var det verkligen inte. Det var mängder. Men jag kommer till... Vart jag än går så kommer jag ut igen. Det gör det. Här tror jag att jag... Här är jag nog inte... Här är den! Rackards! Jag har ingen aning om vart du är. Nej, det är så jävla många småfiskar här. Jag ser dig, men jag vet fiskar, inte hur jag kommer dit. Fiskar, fiskar, fiskar. Jag ser dig, men jag kan inte komma dit, tror jag. Jo, kanske. Uh-oh, jag sticker. Här då. Nej, nu kommer jag ut igen. Jag sticker härifrån. Alltså, vad är det här? De gör jag kommer så jävla bara ont. Ut hela tiden. De gör så rackars ont, Softish. Är du här? Här! Här, kom rätt upp här. Så tar vi den rackaren. Ja, där. Han tog 3 utav en av små hjärtan. Rätt ner till höger där, ser du han? Ja. Ta han. Take him, så tar de med småfirarna. Jäklar vad många småfiskar har i det här rummet, du. Död! Very, very nice. Då borde vi bli av med... Jag fick en sponge. Bra. Oj, slog jag dig nu kanske? Nej. Nu kan vi faktiskt gå ut. Ja, kan vi inte bara döda småfiskar? Nej, de spånar ju ändå. De spånar ju så in i helskotta fort hela tiden. Sweet! Fan vad nice. Ja, det här likar jag. Äntligen har vi hittat ett tempel. Ja, halvårsprojekt incoming. Fy fan, shit. Då kommer vi vara här i några avsnitt framöver. Oja. Ojas. Ojas, det var det här spanschrummet, ja. Jag undrar om inte vi ska ta... Jag sticker upp i spanschrummet här och så tar jag en liten paus i så där en... 50 sekunder. Så okay. Återkommer vi sen. Jajamän! Då är vi tillbaks. Det var över... Det var typ 40 sponges har vi totalt. Jag har 4 på mig. Jag har
tre på mig och så var det 18, 13, ja. Jag vet inte hur många det var. Det var stycken i alla fall. Det var över en halv stack. Jajamän. Bam! Vi har jag torkat dem in. Bam! Nej! Åh, oh, din ugn. Fast, och där är den torr fortfarande. Nice. Min var torr fortfarande. Ja, ah, är det här? Ja, det är vattenblock. Jag fixar, akta. Bam! Jag gör en trappa här. Bam! Alltså det här är så smidigt. Det är så vansinnigt smidigt. Nu tar jag bort de här sponsorerna och så tar jag med dem tillbaks. Ja. Jajamän, det gör jag. Det vore om vi kunde torka oss vägen ut. Fan. Ah! Fiskjävel! Vad rätt jag blev. Oh shit. Det hade varit jäkligt nice, ja. Ja. Vi kommer så ha så mycket nytta ut av de här sponsorerna alltså. Ja, oja. Bam. Det kommer vi ha när vi har squidfarm också. Nu kommer han där och hoppar! Ja, tänkte säga att det var chanslös, men de skjuter ju faktiskt. Oj, vad gör du? När de är på land också. Döda stackaren. Ja, jag försöker. Lilla benin. Bam! Lilla benin! Åh, jäklar vad du har satt upp saker här. Lilla benin. Nej! Det är ett rum till! Va? Jag bara, fan vad du har satt upp sponges här, Softis! Nej, du skojar! Happy day, boy! Happy day! Jäklar! Det där var gött! Att vi... Alltså, Jag det tänkte, här var nice! Jag tänkte, fan vad du har wasted sponge här uppe i hörnet. Du satt ju mängder här. Jaha. Ja, då vet vi det. Då kanske det finns ett rum till där borta. Nej, så... Nu lugnar vi ner oss lite, whippy-dip! Ja, nu tror jag du gick alldeles... Nu vart jag lite exalterad där. Oj, ja, den där hjälpte exalterad. Inte dugg faktiskt, den jag satt ut där. Ja, ah, nice. Den hjälpte inte ett smack. men vi kan i alla fall komma fram till att det finns inte mer några stora bossar kvar, för vi har ingen mining-effektiv längre. Nej, vi får ingen ny längre. Så det är gött. Så där. Ska vi se hur många det är? Om vi bara plockar ut allting här. Plong, plong. Plong. Hur många har du? 14. Och du har plockat ut alla, ja. Ja, jag har 45. 55. 59 då? Det är bra. Det, och så har vi kanske inte tagit upp alla heller. Eller det gjorde du kanske på vägen hit. Det kanske jag gjorde. 59 stycken? Du är helt crazy bananas. Nej, det är en till här. Det är 50. Nej, 60. 60? Ja, 59 plus en. Ja, så var det 59. Det blir 60. Ja, det gör du. Det är nästan en stack. Ja, nästan din och min ålder tillsammans. Ja, precis. Ja, det där var gött. Det där var riktigt gött. Ska vi se vad det är här uppe då? Nej, här var det ingenting. Jag tänkte att det skulle vara ett rum till här, men det var det inte. Ljust och fint det blev när det var inget vatten. Fan, de här blocken är ganska fina när det är så här ljust. De är ganska trevliga. Ja. Lamporna är också fina, men de pulserar ju. Det är ju en animation på dem, så många sådana kan ju bli lagg av. Det blir inget man använder för att lysa upp en hel by med, kanske. Gärna. Ah, nice! Men du! Ja! Jag tror att jag vet vad vi ska göra i nästa avsnitt på din kanal. Jag tror det också. Vi ska fortsätta och, i templet här. Tömma ur vatten och göra det trevligt. Vad sa du? Jag satt en till svamp. Vi har nog 61 då. Det kan ha varit jag som har glömt då. Jag tror inte det. Nej? Jag tror det var jag faktiskt. Okej. Okay. Ja. Det var en sån sak. Så det ska vi nog göra i nästa avsnitt hos dig, tror jag. Jajamän, det ska vi faktiskt. Oj! Fan. Lugna dig. Vem är det som... Lugna dig. Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp. För äntligen har vi hittat vattentempel. Glöm heller inte att kommentera, prenumerera och kika in Softis kanal. Syns i morgon i ett helt nytt avsnitt. Ja, det gör vi faktiskt. Ha det gott! Hej då!